Ja, så hej. Jag är i Grekland. Grekland är ett land i Europa med mycket historia. I Grekland pratar man grekiska. Det har pratats över 3000 år och det är ett av världens äldsta språk. Här i Grekland så bor 11 miljoner människor. Grekland är ett av de soligaste länderna i hela världen. Här skiner solen mer än 250 dagar varje år. Här i Grekland så betalar man med euro. Här i Grekland så äter man mycket fetaost, grekisk sallad och tzatziki. Här i Grekland så badar man i Medelhavet. Bakom mig och Harry ser ni Greklands flagga. Här i Grekland så ser lekparkerna ut ungefär som hemma. Greklands huvudstad heter Aten. Det är en av världens äldsta huvudstäder. Grekland var det första landet i världen där man spelade teater. Här i Grekland finns det mer än 2000 öar, men det bor inte folk på alla. Här i Grekland så finns det mer än 120 miljoner olivträd. Här är ett. Tack för att du har tittat på den här videon. Hoppas att du har lärt dig något nytt om Grekland. Nu ska jag flyga hem till Sverige. Vi ses. Hej då!